Fotboll 22 mars 2018 klockan 00.00 ett José Mourinho är under hård kritik. Nu kommer ännu en sågning, den här gången modell större, han dödar fotbollen, dundrar Brian Roy, tidigare landslagsspelare för Nederländerna. Manchester United har visserligen besegrat såväl Chelsea som Liverpool under de senaste veckorna, men tränaren José Mourinho har ändå fått utstå hård kritik för sin något destruktiva spelstil. Efter Champions League-uttåget mot spanska Sevilla formligen haglade kritiken, det är svårt att beskriva hur dåligt det här var, sa exempelvis Manchester United-ikonen Paul Scholes om insatser. Nu kommer en ny känga mot Mourinho. Och den är stenhårt, spelar som skit är Brian Roy, framträdande nederländsk landslagsman under tidigt 90-tal, som i en intervju med The Mirror går till frontalangrepp mot portugisen. I intervjun säger Roy, idag 48 år gammal, dels att Mourinho slösar bort Marcus Rashfords talang, dels att han inte bryr sig om att underhålla fansen, United spelar som skit. Han dödar fotbollen, säger Roy, ibland läser jag, härom veckan gick Mourinho ut och kommenterade det faktum att han på senare tid ofta varit föremål för kritik, ibland läser jag, ibland inte. Ibland lyssnar jag, ibland inte, sa han då, foto av Brian Roy under sin aktiva karriär, här i Nottingham 1996. 22 mars 2018 klockan 00.00.